I sin blogg visar Isabella Lövengrip upp sitt lyxiga liv med dyra bilar, motorbåt, egen kock och flygresor över hela världen med privatjet. I sommar ska hon hyra hus i södra Frankrike för en miljon kronor. Och Till hösten flyttar hon in i en lägenhet i den här byggnaden i New York med månadshyra på 200 000 kronor. Men när man granskar Lövengrips olika bolag syns inga vinster som kan förklara den överdådiga livsstilen som under våren och sommaren 2019 accelererat. Och det finns de som menar att hon målar upp en bild av framgång för att logga till sig investerare så att den verkliga framgången till slut hinner ikapp. 2017 omsatte Löwengrip Invest, det bolag som hon äger helt själv, 7,1 miljoner kronor. Vinsten låg då på 4,1 miljoner. 2018 låg omsättningen på 7,5 miljoner. Kostnaderna däremot, de blev desto högre. Och resultatet landade på 661 000 kronor. Men trots att bolaget två år i rad omsatt under 10 miljoner kronor har Löwengrip stora mål med på laget. För Dagens Industri berättade hon i maj i år att hon planerar ett börsnoterade. Och målet är en omsättning på 100 miljoner kronor år 2020. Från och med augusti kommer hennes nya byrå som ska arbeta mot film-, flyg och välgörenhetsindustrin genom marknadsföring att ha sitt säte i New York. Och på måndagen ska Isabella Löwengrip sommarprata i P1. Och det blir enligt henne själv det sista framträdandet i svenska medier. På sin blogg skriver hon I halva mitt liv har jag lärt mig allt kring att kommunicera online. Nu är det dags att paketera detta och skala upp. Första stoppet, USA.